Det var natten mot den 10 maj på E4 strax söder om Umeå som en privatperson körandes i 110 km i timmen plötsligt blev omkörd av två A-traktorer. Han larmade då polisen som kunde stoppa A-traktorerna i Söderslättsrondellen in till Umeå. Och båda förarna, båda A-traktorerna erkände väl på plats direkt att de är manipulerade och inte lagliga helt enkelt. Och sen då höll man då förhör även med den här killen som blev omkörd och vilken hastighet han höll och så för att styrka vilken hastighet de håller helt enkelt. Är det här ett vanligt problem att A-traktorer går fortare än 30? Ja, det skulle jag säga. Det är vanligt att just de går för fort. Många gånger, jag blir glad också många gånger, man ser de här som är verkligen i skick och har registrerat dem rätt. Just de här nya, man spärrar dem med hastighet och varvtalsregulator. Men många skulle jag ändå säga är olagare på det sättet att de manipulerar dem för att de går för fort eller att man kopplar in då en knapp eller knappar för att ta bort den här regulatorn så att bilen går att köra fortare än 30 trots att den är registrerad för den hastigheten. Du snackade om brister där, en av de här eller var det båda som hade ganska farliga brister kan man säga? Jo, men det skulle jag säga och det är det som skrämmer oss ganska mycket det här att en A-traktor registrerar för 30 km i timmen. Helt plötsligt träffar vi på dem som då går 80-100 km i timmen om inte över som en vanlig bil. Och sen när vi väl då gör flygeninspektion på de här bilarna så hittar vi då 15-20 då brister på fordonet. Och det är uppenbara brister skulle jag säga. Det är mycket kring då, säger, belysning och såna här enkla grejer. Men det kommer även in på bromsar, på fjädring och så vidare. Stötdämpare och upphängningar just för hela framvagn och så vidare. Mycket brister skulle jag säga på vissa. Det var ju någon som de till och med tagit bort hela fjädern på bara för att kunna sänka den. Det här måste ju påverka bilens framförhållning oerhört. Det skulle jag säga absolut det gör. Det är jättepopulärt att man plockar bort hela fjädrarna. Tidigare har vi kunnat se man då kapa fjädern, men nu är det egentligen att plocka den bort hela fjädern. Och det innebär ju att det är själva fjäderbenet lossnar ju till slut för det andra delar som inte ska hålla upp bilens vikt är ju tvingade att hålla upp bilens vikt då. Och det är bussningar och annat blir då glappt men även alltså framvagn blir helt lös. Alltså en omkörning i den här hastigheten, det kan ju medföra att bilen till och med går av vägen på grund av det. Ja, helt klart. Speciellt när du kör de hastigheterna och grejer och hela framvagnen, vad vi upplevde var att den var lös. Och det här som påföljd på det här blir ju att bilen, det blir ju körförbud på plats. Den får en så kallad spansk flagga som är välkänd för många. Och den måste bärgas från platsen. Och de här bilarna så har ju varit ute och kört över 100-110 km i timmen. Det anser vi är jättefarligt och det oroar oss mycket ska jag säga. Ja, det där ser riktigt illa ut. Och framförallt när de kör så fort som polisen har märkt att de gör. När de bygger tillbaka EPA-traktorerna till vanliga bilar. Då blir det jättefarligt att vara utan fjädrar i både fram- och bakvagn. Både försämrade bromsverkan och stor risk för att det går sönder någonting så att du får hjullåsning och åker i dike. Så sätt tillbaka fjädrarna och växellådorna och kör av traktorerna som de ska vara. Som ni har dem när ni kommer hit. Det skulle vara jättemycket bättre och framförallt säkrare för er. När du sänker en bil på det där sättet eller tar bort fjädringen, om du kör 100 km i timmen och måste väja för ett rådjur som springer upp på vägen och så, du får ju otroligt dåliga vägegenskaper. Och det gör ju att du många gånger så åker av vägen eller du skadar dig själv eller andra. Det är en konsekvens av att göra på det där sättet. Jag förstår dem också att vi ser ut i bilkulturen att man vill sänka bilar och man sätter luftfjädring och så, det ser ju ballt ut. Men det är ju så man har bilen när den står stilla i stationär. Sen så kör man upp luftfjädringen och då fungerar det på ett helt annat sätt igen. Vi ska nu gå igenom följderna som du gamblar med och du väljer att köra olagligt med din A-traktor. För det finns faktiskt inga som helst fördelar alls. Tvärtom. Förstår ungdomarna verkligen vad det blir för konsekvenser när man är ute och kör fortare än vad man får? Nej, det skulle jag inte säga. Och det är just det här också att man anser att kanske det man vill köra fortare och såna grejer. Men om man är då 15, 16, 17, man har ett AM-kort. Det finns ju en anledning varför man har just ett AM-kort och inte ett B-kort. Det handlar alltid om personlig mognad och insikt just att köra fort. Sen finns det många som har insikt tidigt, men lagstiftningen är ju skriven som den är gjord och den är stenhård. Så det är farligt, som du säger, man kör om då kanske 110 km/t med en bil utan
fjädring eller ha en framvagn som är helt lös, det är jättefarligt skulle jag säga, och kan bli otroliga påföljder både för dig som sitter i bilen, i och med att många sitter utan bälte som det inte är ett krav, och så att det kan bli otroliga följder både för er i bilen men även annars som är ute i trafiken, alltså bilar och andra trafikanter. Och det här är en ingång för att kunna ta senare då B-kortet också och köra A-traktor före, men om man håller på så här så försvårar man ju den sitsen också. Ja, men helt klart. Du träffar, som vi träffar på de här nu personerna, de blir ju misstänkt för olovlig körning. Sen blir det ju efterdyningen på flyginspektionen är ju då både kontrollbesiktning och registreringsbesiktning på de här fordonen. Så att både en fullskala då, registreringsbesiktning och kontrollbesiktning blir det på de här. Och skulle de bli dömd i tingsrätten för det här, då är det ju dagsböter man blir dömd för, som tingsrätten dömer ut, men även som vi pratar om det här med återkallelse av körkort och så vidare som Transportstyrelsen som tar beslut på. Men körkort blir återkallat och sen på tal om återkallelse kanske också, som det oftast blir. Så de bestämmer då en spärrtid på körkortet. Det här kan även vara till last för dig senare, till exempel när du väl har fått ditt körkort och du begår något brott i trafiken, så kollar ju Transportstyrelsen 2 år tillbaka på hur du har skött i trafiken sen innan. Och gör en bedömning utifrån det också. Som kan, det kan vara till last även efter du har fått tillbaka ditt AM-kort eller då tagit körkort senare. Och även om du i framtiden ska ha ett jobb, och så kräver de flesta yrken att man har B-körkort. Jo, men så är det ju. Och B-kort ska man hålla hårt i, men även alla körkort ska hålla hårt i. Så helt klart kan det bli följder i framgent för de här personerna. Och vi försöker ju trycka på när man träffar just A-traktorförarna, även alla, att se till att ha roligt, skruva, ha roligt med varann och sådär. Men att åka runt med brister, 15-20 brister på fordon, det är farligt skulle jag säga. Det är inte, då är det inte roligt längre. Det är inte något vi tycker är bra. Och det är ett ansvar både förarna, men jag skulle säga även föräldrarna och ägarna av fordonen som många gånger står på en förälder. Där skulle jag säga att ett otroligt stort ansvar ligger även där. Ja, du som förälder då, som har hört vad polisen har sagt nu, vad är dina synpunkter? Ja, det är skrämmande att se hur en del beter sig, och det vet man ju också. Man hör ju på min grabb också att det finns de som inte alls gör som de ska göra. Så att det är viktigt för mig som förälder att poängtera vad som gäller. Jag kan inte mer prata för min grabb då vad som gäller. Jag kan tänka mig som förälder också att det kan vara svårt att se. Jag menar, om man rullar in på gatan och på gården i 30 varenda dag, du vet inte ens kanske om att den går fortare än 30. Nej, det kan vara svårt att veta, men skulle det ske så skulle man få veta det på något sätt. Det skulle höras, tror jag. Hoppas jag. Du såg bilden här också från polisens besiktning, hur de tar bort fjädrarna på bilarna. Är det någonting som du känner till? Ja, jag känner till det, att de vill det ska kapas och vara sänkt och vara lågt då, men jag är emot det. Utan det finns ju sänkningssatser som är godkända, och det förespråkar jag i så fall, att använda grejer som är tänkta att användas, som det ska göras. Men det kostar ju pengar, det får man ju också ta i beaktning. Så som förälder man får ju finansiera, så att säga. Du kommer ju med att bygga A-traktorn också med din son. Kommer du se till att den här kommer bli laglig? Självklart. Det finns ju inga andra alternativ, som vi har sett och polisen pratar om här och alla. Det finns inga fördelar att den är olaglig. Ja, om olyckan är framme så är det inte bara en själv som blir drabbad, den som kör, utan det är även passagerarna som för det med. Och det är, vi träffar ju och jobbar med väldigt många som håller på med motorsport och utför svårare olyckor. Och det värsta som händer, det är ju när det är någon som man känner, eller en kompis eller någon som åker med, som blir skadad, och man vet att det är ens chaufförens ansvar egentligen. Så att jag tycker att man ska... Förarna och de som bygger bilarna och håller på med den här typen av modifieringar ska ta sig en funderare, för att man har ett ansvar för de som är med i fordonet. Så är det absolut. Jag kan ju tycka att 30 är lågt med tanke på mopedbilar som finns idag som får gå 50-55, som har mycket sämre skydd. Alltså en A-traktor ändå har skyddet som en bil i alla fall, ett bättre skalskydd. Så att det kan vi tycka, men det är på gång ett lagförslag, jag har hört, att eventuellt höja hastighetsbegränsningen. Och jag tror att bilarna har bättre av också att gå. Inte behöva varva så våldsamt. Det är väl den åsikten jag kan ha med den tekniska som finns. Det jag kan tycka är ganska konstigt att man kör upp liksom på moped på trafikskolan och sen ska man sätta sig bakom ratten och växla på ett helt annat sätt. Ja, det är jättekonstigt. Du får ju bete dig på ett helt annat sätt med en moped mot en bil i trafiken. Plus att det väger kanske 1,5 ton istället för 150 kilo också att framföra. Ja, det är lite konstigt. Det borde finnas en speciell, tycker jag, utbildning och kanske förutbildning för AM-traktor.
Samtidigt har jag full förståelse för att de som kör A-traktor vill köra minst lika fort som de med moppebil. Men det känns som att det är mycket som är fel här redan från början och skulle behöva göras om. Och precis som jag sa tidigare, att man redan på trafikskolan ska göra förarprovet på moped för att sen sätta sig bakom en ratt i trafiken, det är helt vansinnigt, oavsett hastighet. Nej, en ny klass skulle nog lösa det här problemet. Med lite högre hastighet, fortsatta besiktningskrav, strängare straff om det missköts och framförallt att du får övningsköra bakom en ratt och inte med ett styre på två hjul. Det känns lite som att ta flygplanscertifikat och med det så får du även köra helikopter. Men du som lärare, vad anser du att man liksom kör hos er och visar upp att man kan köra moppe och sen får du sätta dig bakom en ratt på en bil? Ja, alltså jag har funderat på det mycket faktiskt och det är ju, det låter ju lite sjukt egentligen måste jag säga eftersom det är som ett helt nytt fordon liksom, och det är ju inte alls samma sak som att bara gasa och bromsa. Det är ju med växlar och helt dit, och har man då inte kunskapen om det så, jag vet inte, det låter misko i alla fall, det låter konstigt. Jag kan säga så här, jag är alldeles nyutbildad som trafiklärare och jag gick ut nu i mars. Och då hade vi ju då de som gick ettan på lilla skolan. Och de satt ju och skröt om att de hade ju liksom, ja men, kört i 200 allt vad det nu var för någonting. Och var helt, helt laglöst egentligen. Men att bli omkörd av en moppebil, det var ju deras största risk eller fara eller vad man nu ska säga. Att det var ju helt sjukt tyckte de. Så att lösning på det hela, jag vet inte riktigt. Förhöjd hastighet kanske på ja, traktorer och en annan klassificering på något sätt. Eller, jag har ingen aning faktiskt. Ja, så mycket har jag inte tänkt på det egentligen. Men det är ju som en helt annan behörighet. Så att det är ju skillnad på det, absolut. Själv så körde jag moppe och inte epa som det hette på den tiden. Och visst, vi försökte trimma också trots föräldrarnas big no-no. Och jag minns fortfarande då vi skulle trimma min kompis Tommys moped när hans storebror Tord kom på oss i garaget. Idag bygger han en A-traktor med sin son och reglerna har inte förändrats sedan dess. Den kommer att vara helt laglig. Annars så. Det finns krav, han åker på en gång. Om man inte sköter sig. Det är hårda bud? Ja, det måste det vara. Du kommer ihåg den här trimgrejen i garaget? Ja, den trimhistorien har vi hört på att skita ner oss. Ja. Du vet att det han säger, det kommer att bli så. Ja. Och när Tord började kolla närmare på växellådan på den nyinköpta A-traktorn under renoveringen så upptäcktes en så kallad ryckspärr. Det här är det beryktade ungdomsmontaget på växellådan. Och här har vi även då en hemmagjord ryckspärr. Så istället för den där så har vi köpt en fräst utskuren adapterplatta mellan lådorna. Det är ju tyvärr, än så länge måste man ju ha dubbla lådor fortfarande. Än fast man kör håräggat. Ja, det blir ingen trimning här som du vet. Nej du, ska de trimma då får de göra själv och skylla sig själv den dagen de åker dit. Så enkelt är det. För polisen är väldigt hårda idag när det gäller A-traktorer. Så det blir håregg och det är så att de kan köra som folk. Jag förstår bilen på föräldern med tanke på kanske lite billigare försäkringar och sådana här. Då är det föräldrarna som får ta smällen också. Det skulle kunna vara att komma fram till där också att det är någon annan än just ägaren som då brukar fordonet på heltid. Så kan även bli ett problem med försäkringsbolagen sen har jag hört. Men det är en fråga som försäkringsbolagen tar. Men jag har hört även att det kan bli utebliven då eller nedsatt och ersättning just för att det är en annan person än ägaren som brukar fordonet helt enkelt. Och även om man ser att fordonet då är registrerat som A-traktor men i själva verket då är det en bil som framförs med en enkel växellåda och fem växlar och kan köra som en vanlig bil helt enkelt. Då kan det bli problem ska jag säga. Så vad skulle du vilja säga till ungdomarna som brukar eller funderar på att bruka sina bilar i över 30 km i timmen som har de här A-traktorerna? Gör inte det. Se till att ha roligt. Det är kanske är tråkigt att köra 30 men i längden kommer ni tjäna på det. Ni får behålla körkorten. Det blir mycket roligare. Kvällarna blir längre. Man får mer pengar över till att tanka och ha roligt. Så att håll er i skinnet. Snart har ni B-kortet. Och då går det fortare än 30. Ja, det gör det absolut. Och det är med för många fler grejer också. Och bli belastad i brottsregistret och andra grejer och få böter. Det är väl inte det roligaste man gör.